det största köpcentret som ligger inom 200 meter från där jag bor. Vi ska nu gå och käka på en restaurang. Som ligger där. Det är en japansk restaurang som kocken grillar framför en. Have you picked anything? Can you show me? Okay. Good. Finish. That's all. Okay, it looks expensive to me. And this is another person. It's a person.